Jag vill påminna alla förare att kontrollera så att siffrorna sitter ordentligt på sidorna. Ja, detta blir väggård i första juniorriten. Det är 306 Robin Nilsson som gör den bästa farten. Ytterkanten då är Lindberg. Men klarar inte riktigt av att hålla det utan det är Kalle Karlberg då som kommer på ytterkanten. Det är frågan om att inte kan ta upp sig ledningen. Visst är det så. Kalle Karlberg upp i ledningen med sin 740. Passerar då Robin Nilsson. Nilsson är på en andra plats.